Det här är en Silveryd 840. Silveryd är det fabrikat som finns att köpa fabriksnytt i Sverige. Det fanns ju andra märken förut och jag har även Bradder som är lika bra egentligen, men något annorlunda konstruerat, men i stort sett likvärdigt. De kan man kanske hitta begagnade om man har tur. Jag tänkte gå igenom lite grann benämningar på olika delar. Som synes så är det två likadana som sitter liksom mot varann lite snett. Och det här kallas för bäddar. Det här är huvudbädden och resårbädden. Sen har vi en släde här. Och till den så är det fäst en avtryckarplatta. Den här plattan går att byta ut när man ska sticka med resårbädden. Då använder man den släden som hör till resårbädden och med den avtryckarplattan. Sen så kan man ju också, om man nu vill ha en elektronisk maskin, det finns hålkortsmaskiner och elektroniska maskiner. Hålkortsmaskinerna, de har alltså ett mönsterrulle med ett kort på, som har 24 maskers rapportbredd. Sen upprepas det över hela bredden.